Mayakalenderen og Mayakulturen det høyaktuelt stoff om dagen, også på Alternativsenteret Unity under den her alternative messa, eller Unity-messa. Og en som kan mye om Mayakalenderen, han heter Ola Pettersson. Velkommen i studio, Ola. Takk. Trivelig å være her. Du, Mayakultur, Mayaprofeti. Hvorfor skal vi her oppe i det kalde nordiske lenderne tro på Maya? Hvorfor har vi ikke kontroll på dette selv? Nej, jag vet inte om man behöver tro på det där, utan det handlar ju om vad man har för ingång överhuvudtaget i sin egen existens såklart. Men helt klart är att det finns hos många ursprungsbefolkningar olika nycklar som jag tror till stor del vår västerländska civilisation har glömt. Och som jag tror det kan åtminstone, även om man inte kanske behöver tro på det, kan vara väl värt att snegla på och se vad det egentligen finns i det och vad de har för budskap. Ja, och då där är liksom budskapet då kommer 2012. Klockan 12:21 den 21/12/2012 everything is going to blow up. Nej, så är det alltså 21 december 2012 som datum överhuvudtaget. Det är liksom en västerländsk assumption får man lov att säga. Alltså det är uttolkade det är arkeologer, det är etnologer och så vidare som har försökt att tyda mayafolkets glyfer. Och deras kalendersystem. Och det här datumet som då pekar mot den 21 december 2012. För det första så finns det kanske 50 olika slutdatum av Maya kalendern när man går ut och verkligen tittar på det. Utan 21 december 2012 har blivit spritt egentligen på grund av två människor. Och det är José Agüez som skrev en bok 1987 som heter Mayan Factor. Och han är en Maya-person? Nej, inte egentligen. Jag tror han är kvarts indian på något sätt. Så här. Men han var liksom den första västerlänningen som överhuvudtaget gav någon form av tanke åt att det fanns ett spirituellt budskap i Maya-kalendern. Etnologer och arkeologer de konstaterade ganska krasst att Maya-folket var besatta av tiden. Men man la ingen större fundering över egentligen varför man var besatt av tiden eller på vilket sätt man betraktade tiden. Och det är det efter att jag har hållit på med det här i några år så det bor någonting väldigt, väldigt speciellt i deras tidssyn, i deras tidsuppfattning. För att vi som då använder oss av det gregorianska systemet som då är det system som styr all juridik till exempel på den här planeten, alltså alla avtal att vi skulle träffas här just nu var en gregoriansk överenskommelse. Och den bygger då på jordens omloppstid runt solen. Medan Maya-folket hade alltså cykler som baseras på någonting annat som inte har att göra med astronomiska fenomen och så vidare. Och Kahneman då, som jag gjorde en bok tillsammans med, han gjorde väl den snilleblixten egentligen att Maya-kalendern faktiskt speglar medvetandets utveckling. Vilket, när vi tittar tillbaka på det, vilket jag gör ganska ordentligt då på mina föreläsningar, faktiskt kan säga att det finns vissa pulser som utvecklingen tycks röra sig i. Mm. Och i det så går vi mot någon form av kulmen. 21 december 2012 kan vara osagt, för att som sagt det är en västerländsk assumption. Dessutom är den ena räkningen som Maya-folket har haft ordning på, som de fortfarande står för, det är Solkin-räkningen, det är en 260 dagars cykel. Mm. Så att de vet liksom vilket dagtecken i kombination med skapelsegud det är idag. Och just den 21 december 2012 så är det fyra ahau. Men enligt profetierna så ska kalendern så att säga ta slut på 13 ahau, vilket är ett helt annat datum. Det är riktigt. Ja. Ja, för det är som jag har sagt när jag har lagat videor eller reflektioner själv, att visst vi då, eller förutsättningen för att ting ska gå till helvete i 2012, alltså 2012, det förutsätter att de som har tolkat kalendern har rätt. Och det är också nej, så. Om saker ska gå åt helvete, ja. Som du så vackert uttrycker, ja. Så är det så att det är upp till dig, ja. Om det ska gå åt helvete. Eller det är upp till dig om det ska gå jävligt bra. Ja. Det är ju så. Men det liksom i varje ögonblick så skapar du någon form av verklighet. Och det är ju den du så att säga, får uppleva i nästa ögonblick. Liksom. Är... Alltså vi tänker inte att Maya-profetien är på en domedagsprofetie? Nej, jag vill inte säga att det är som en Maya, som en domedagsprofetie. Vad som nu har kommit fram. För Maya lyfte bladet ifrån munnen för första gången på över 500 år. För ungefär 2 år sedan. Och började själva gå ut och prata om sina profetier. Alltså allting som vi har hört om Maya-kalendern och Maya-profetierna är västerländska tolkningar av New Age-gurus, författare etc. Men ungefär sedan 2 år så har de gått ut med sin egen talan. Och då får det här liksom någon form av helt nytt perspektiv faktiskt. För att vad de har koll på, påstår de,
Om vi tar det från det här perspektivet. Det vi känner till idag från västerländsk perspektiv, det är att det finns 4 stycken urkunder kvar från Maya-civilisationen. Resten blev förstörda, framförallt av spanjorerna på 1500-talet brände upp alla deras liksom, böcker. Men enligt dem själva har de liksom lyckats spara undan 5000 handskrifter som de nu sitter och faktiskt försöker tolka igen. Och då börjar de gick grundligt i väga, så att de började med att helt enkelt återgestalta sitt språk, sina symboler och komma överens om vad varje symbol betyder. Och sen tolkar de det här ifrån det. Och vad vi då står inför, det är liksom något form av fenomen som de talar om. Alltså vi går in under en magnetisk axel. Och det lustiga är att för ungefär 3 år sedan så fann vetenskapen den här axeln genom kosmos. Kring vilka alla våra liksom solsystem och galaxer snurrar. Och det är den de pratar om. Och när vi går in i ett speciellt läge i det här, då försvinner solen. Då kommer inte vi kunna se solen från den här planeten på en period mellan, som jag säger, 30 timmar, andra säger 60-70 timmar. Och i det så föds det liksom någon form av medvetande. Det är liksom deras nyckel. Och de påstår att de har alltså minnen från 4 stycken sådana här. Mm. Förra gången det här ägde rum för 5200 år sedan, så gick vi alltså in i en gigantisk boost på den här planeten. Ja. Helt plötsligt uppfann man metaller, betalmedel. Vi lärde oss att skriva bokstäver, kilskrift och egyptiska hieroglyfer. Vi fick de första liksom, kungarna och ledarna, de första arméerna, de första monoteistiska religionerna. Det var liksom en hel serie. Alla våra urkunder, alltså gamla testamentet, Moseböckerna och så vidare, de speglar det här med Guds skapelse på 7 dagar och 6 nätter. Och det är samma analogi som då finns i Majas 13 himlar. Så att det är ett ofantligt spännande ämne. Jag säger inte att man behöver tro på det, men det är åtminstone intressant att lägga ett öga på. Ge den tanke liksom. Ja, faktiskt. Ja. Det är liksom, det är någonting annat än det vi bor i vårt konsumtionssamhälle, definitivt. Men då, Ola, och enten då blir 21.12.2012 eller en annan dato. Vad ska du göra på en sån dato? Ska du upp i hule i fjället, grava ner hermetik? Nej, jag ska nog göra som Maja föreslår. Alltså, jag ska se till att jag har en cigarettändare i fickan. Så att när det väl sker så kan jag göra upp en eld någonstans. Så ska jag nog bara mata pinnar i den där brasan och fundera på livet tills solen går upp igen. Tusen tack, Ola. Tack.